I ano do? Sorry. MGN, sorry. MGN, så ser ni att ni har 2. Om jag förlänger 2 med 5 så får jag 10. Och med 5 med 2 får jag 10. Så den MGN som vi har, minsta gemensamma nämnaren, är ju 10. Så jag ska multiplicera allt med 10. 3p genom 2. Och därmed 9 genom 10 är lika med 7p genom 5. Multiplicerar jag det med 10. Så har jag 10 multiplicerar med 3p genom 2. Och därmed 10 multiplicerar med 9 genom 10 är lika med 10 multiplicerar med 7p genom 5. Sorry, Nordic Ink. Då har vi 10 genom 2 är ju 5. 10 genom, och det här är 1 där. Och det här är 1 och det där är 1. Och den här är 1 och 2. Så om vi räknar den då så har vi 15p. Och därmed 9 är lika med 14p. Som vi har sagt, den som vi ska flytta är ju den minsta, men det går bra också att flytta den största. Vi provar. Så, minus 15 där. Minus 15p, menade jag. Och det här är 0. Så har jag 9 är lika med negativ p. Så om vi antingen ni multiplicerar den här med negativ 1, så får jag p, eller 9. Skriver 9 är lika med p. Jag skriver en gång till här. 9 är lika med negativ p. Ni kan dividera också båda led med negativ 1. Det är också okej. Okay. Så har vi negativ 9 är lika med p. Så ser jag här att jag har gjort fel där. Det måste vara negativ 9. Okej, vi fortsätter. B. Så har vi MGN igen. Så om jag förlänger x med 5 och med 2. Och så den här x där. Så får jag 10x. Om jag förlänger 5 med 2 och med x. Så har jag 10x också. Om jag förlänger 2x med 5. Så får jag 10x. Så ser ni att min minsta gemensamma nämnaren är 10x. Som vi skriver om. 1 genom x är därmed 2 genom 5 är lika med 2 genom 3. Förlåt. Det är inte 2. Det är 3 genom 2x. Så. Och sen multiplicerar vi allihopa. Det spelar ingen roll var ni ligger. Den som ni ska multiplicera. Det går bra också att skriva här 10. X. Inget fel att göra det. Så det viktigaste är att ni ska multiplicera till alla termer inom den här parentesen eller hacket som jag har skrivit här nu. Okej, så har vi 10. X multiplicerar med 1 genom x. Och därmed 10 x multiplicerar med 2 genom 5. Är lika med 10 x multiplicerar med 3 genom 2 x. Så x blir 1, så har vi bara 10 kvar här. Och sen 10 och 5, den här är 1 och det är 2. Så har vi 4x kvar där. Och sen x blir 1 också. Och sen 10 och 2 är ju 1 och 5, så det är bara 15 kvar där. Så subtraherar vi båda led med 10, så har vi 4x är lika med 5. Och då dividerar båda led med 4. Så har vi x är lika med 5 fjärdedelar. Eller kan man skriva i decimalform 1 och 25.